Välkomna till Stockholm där vi i egenskap av 112-operatörer ska ta hand om alla samtal och saker som kommer in. Här har vi då vår ursprungsplacering över staden som vi kommer att ändra lite. Vi kommer antagligen att flytta sjukhusresurserna lite så att det finns något som utgår från Södersjukhuset. För att förklara symbologin för er som aldrig spelat 911 Operator. Så det här är en polis, de blå är polisstationer. Det vita är sjukvård och rött är brandbil. Det är också de resurser vi har. Enheterna vi har ute här ser vi här. Vi har en helikopter som är span 1. Två stycken motorcyklar som är span 2 och 3. Yttre tjänst 1, yttre tjänst 2, viktiga bilar. K9, detektiv och piketbuss samt yttre tjänst 3. När det kommer till brandbilarna så har vi teknisk truck, brandbil och brandbil. Sen så har vi 6 stycken sjukvårdsresurser, varav 3 ambulanser och 3 helikoptrar. Och det är de vi kommer att arbeta med just nu. Så vi kör spelet på den normala hastigheten. Så nu har det redan dykt upp en incident här. Family argument broke out, possible harassment, police intervention needed. Okej, så då kommer vi behöva skicka dit en polisbil i händelse att det är någon som behöver arresteras. Och vi skickar också dit en sjukvårdare med en helikopter. Jag skickar också som sagt en ambulans till Södersjukhuset så att den finns i närheten och är en gripbar resurs. Den här polisbilen skickar jag nog till patrull på Södermalm. Du skickar jag till Östermalm. Den är lite väl utspridda bara. Nu har vi en ny incident. Ung person ligger på gatan, vi vet inte varför. Vi har en ambulans relativt nära så vi skickar dit den. Då har vi ett samtal. 911, what's your emergency? Herregud. Hello. All right, vi har en annan miss. Vi lägger på och ringer upp bara för att bekräfta. Här har vi en bil som körs fort. Vi skickar en av våra spanare för att hantera den och utdela böter. Ambulansen har också nått sjukvården och de är klara ute i Nacka. Du drar till sjukhuset, bra. Ny incident här. Witness of an act of committing murder. Suspect is still on the crime scene. Så då skickar vi span 1 och span 3 dit. Samt se till att paketen är mycket i närheten. Så se, intervention, large fire. Det innebär båda våra brandbilar och en ambulans dit. Antagligen kommer vi också behöva ha sjukvård 3 här i Frihamnen till det här mordet. Mord. Vi har också spårat det där samtalet vi fick tidigare. Sjukvård här. Gunshot wound. Offender remains unknown. 911, what's your emergency? God help! There's a baby in our garbage container! Someone left a baby here! Is the baby breathing? Is it alive? Yes! Alive and crying! I thought it was a cat, oh god! Can you see the baby? I'm sending the fire department to pull the child out of the dumpster. I need you to stay there so they know where to go. Okay, I'll wait right here. Come quick. Okej, vi får se vad. I'm listening. Got injured going to hospital. Men nu frågade vi nog inte vart de var någonstans. Så adressen behöver vi fortfarande vänta på här.
Vi kan skicka dig till den där duschande damen. Så. Så ser vi till att nu behovsbacken. Ja, det låter absolut som ett område där någon skulle dumpa ett barn. Fred Hellstunneln. Woman being sexually assaulted i Fred Hellstunneln, okej? Okay? Vi skickar dit en ambulans och en patrullbil. Och branden i Nacka är under kontroll. Eller borde vara det snart. I alla fall. Spotted house on fire. Det låter okej. Okej, och där har vi bil reported speeding. Vi ser till att en av våra bilar är i yttre tjänst på Södermalm, tar hand om det. Vi har också en stulen bil där. Vi skickar dit polisen med omedelbart. Typiskt, vi har en neighborhood dumpster. Branden ute i Nacka är hanterad. Så brandmännen kan skickas på det. 911, what's your emergency? Help, I've chopped my leg off. You've chopped off your leg? I helped my cousin in the workshop, pushed wood with my leg and slipped into the press. I can't take it out, please help. Do you have something to tie around your leg? No, just some tools, an axe and a hammer. Okay, where are you calling from? Alright, har vi... Alright, take off your shirt then. What? I want you to take off your shirt, tear it up if necessary, and firmly tie it around your leg, just above your injury. Okay. Done. Okay, keep calm. The ambulance is on the way. It'll be there in a few minutes. Yep. Good. I know this won't be easy, but I need you to calmly breathe. Relax. The ambulance will arrive soon. God, I think I'm passing out. No, you're not. Keep talking to me. Tell me, do you have a girlfriend? Yeah, I have a fiance. We were gonna get married in 2 months. Han låter inte så pigg på att bli gift. You're gonna be fine. I need you to stay awake. Please tell her that I loved her, okay, will you? If I pass away here, say that I thought about her. Stick dit omedelbart. You promise? Yes, I promise. All right, vi får försöka få dit resurser så fort som möjligt. Alltså, det där var då inte det, utan fan också. Alright, samtalet kom tydligen därifrån. Så vi skickade helikoptern på fel ärende. Faktum var att helikoptern spotted cat in a tree. Vi har också ytterligare en brand där. Så... De behöver sjukvårdare, så det kan de få. Du sticker dit. Samma sak med sjukvårdsbilen där. De är inte klara, fan. Någonting på Djurgården. Droger på Djurgården. Vi skickar dit resurser. Jag vet inte om de... Jora, de plockade upp honom. De är på väg till sjukhuset nu. Det är Nya Karolinska. 911, what's your emergency? Hello, there was a car collision. Where did the collision happen? Around. Okay, Stockholmsvägen. Are there any injuries? Yes, one person is injured. Can you tell what kind of injuries they have? Just some scratches. Are any of the vehicles blocking traffic? Yeah, both of them were completely crashed. When did it happen? Do you know who caused the accident? The other driver. He's obviously drunk. All right, sir. Please wait for the emergency services to arrive. Okay. Thank you. Understood. Reporting. All right. De är inte riktigt klara här. De håller fortfarande på och väntar på... Alltså, jag har
en ambulans där i närheten, men den verkar inte så. Nu kan den hantera det ärendet. Patrullbilen får dra ut på Stockholmsvägen då. Du får ta hand om katten i trädet. Inte för att jag tycker att det är någonting som ambulansen eller brandmän ska syssla åt. Okej, ambulans från Södersjukhuset får hantera epilepsifall i Årsta. Vi har också ett polisfall här, shoplifter, security rating. Bra, men då skickar vi en patrullbil på det. Vi har en efficiency rating på 95%, så vi gillar lite gärna att vi behåller den. Injured har nått sjukhuset, bra. Jag vet inte riktigt varför piketen är där, men... Piketen har antagligen stannat för att hjälpa till, men det är inte riktigt piketens jobb just nu. Vi har också ytterligare en katt i ett träd där borta. De såg också runway driving, så då skickar vi en av våra patrullbilar att hantera det. Ny incident, pickpocket. Bra, vi har en bil i närheten som omedelbart får sticka dit. Okej, situationen här behöver antagligen vår tekniska truck. Vår tekniska truck är dessvärre jäkligt långt borta. Men de har verktygen för att ordna upp det hela. Ny incident, sjukvårdsfall, person has fallen from the stairs, heavy personal injuries, mission day. Spaning, får skicka... där behöver vi nog vår piketbuss. Var har vi piketbussen där? Piketbussen får sticka ut till Djurgårdsbrunn och hantera det fallet. Vi har också sjukvårdare i ambulans, närheten. Vänta, vart tog de eld ifrån någonstans? Eller var det tidigare? Det kanske var tidigare. Ny incident, sjukvårdsfall här ute, loss of consciousness. Som tur är så har vi en bil där i närheten. 911, what's your emergency? You have to help her. She says her chest feels like it's being crushed and she can't breathe. Is she having a heart attack? Where did it happen? In our house. Could you give me an address? Okej, vi drar dit en helikopter omedelbart. How can I help her? Could you be more specific? Who can't breathe? My grandma. Okay, how old is she? She had her birthday last month. Please don't tell me she's going to die. What exactly was she doing? Walking? Nothing special, I guess. Does she have any tight clothing? If so, you might have to loosen it a bit. I don't see anything like that. What is she doing right now? Is she standing? Is she sitting? Is she lying down? Sitting. Tell her to lay down. That should help. Okay, just calm down. Jag har ingen aning om det var rätt beslut. Okay, done. What's next? Does she take any medication? Does she have any chronic illnesses? I don't know anything about it. Wait for the ambulance. It's on the way. Okay, yeah, I'll wait with her. Bye. Okay, ambulanshelikoptern är på väg dit i alla fall. Jag hade antagligen kunnat hantera det bättre. Men sjukvårdare hanterar det fallet. Så det borde fungera bra. On my way to hospital. De är på väg till sjukhus nu och det kommer antagligen inte ta lång tid alls. Vi håller just... Så, det var första dagen klar. 3 personer är i fängelse. 6 personer har fått böter. 6 personer är i sjukhus. Inga döda. 19 har fått sjukvård. Vår rykte är på 67 och vår effektivitet är 97. Tycker jag faktiskt är rätt bra. Vi hade egentligen ingenting som... Det enda vi hade som var... Vi fick minuspoäng för... Det var sångaren, att vi skickade någon på det. Men i mitt fall så var det för att ge den jäveln en fullständig jävla utskällning.
Okej, så vi kan ju kolla om vi kan anlita fler. Vi kan egentligen bara skaffa en till polis. Vi kan också in... De enda vi kan rekrytera, det är firefighters. Vi har ju skip också pengarna till lite polisequipment, men jag är rätt nöjd med den setup vi hade. Vi skulle för sig kunna förstärka helikoptern med ytterligare en person. Så jag tror faktiskt att vi gör det. Vi anlitar Brian Paskick. Så får han sätta sig i helikoptern och han får då ha en formal imager så att han kan hjälpa att hitta folk från helikoptern. Det hade redan en person där. Då får han helt enkelt vara beväpnat skydd mot helikoptern med ett förstärkningsvapen och en skyddsväst. Sådär. Då kör vi en dag till då. Får vi se om det går bättre den här gången. Jag hoppas det i alla fall. Okej, kartan ser ut precis som vanligt. Så då sätter vi igång då. Okej, så nu fick vi tutorial trots att jag redan har gått igenom det. Så vi skickar alla våra spanare till spaningshändelsen. Jag fattar inte riktigt varför jag får upp det här, därför att just nu så känns det inte som att jag behöver det. Jag har spelat ett spel tillräckligt mycket. Ja, jag har ju redan valt en unit. Jag behöver inte få den här. Ja. Nu vill den i alla fall att jag ska lära mig det här igen. Trots att jag redan kan det, vilket är jäkligt störande. Jag hade bokstavligen slagit av tutorials. Men nu kör vi på det här. Så okej, nu får du åka till nästa sektor. Det är i alla fall av den här anledningen jag brydde mig om att ha spaningsenheter överhuvudtaget. Därför att nu har de hittat hit and runnen och de tänker antagligen gripa honom. Så allt är väl på den punkten. Så förhoppningsvis så behöver vi inte få upp fler tutorialfönster. Då har vi en incident på Lidingövägen. En man tänker hoppa från bron. Vi skickar, var har vi vår, vår tekniska truck är redan i närheten också. Och en ambulans är också på väg. Så vi ska försöka hindra det där självmordet. Tydligen så ser statistiken ut så att av de som försöker begå självmord så är det 9 av 10. Om de stoppas när de gör det så får de oftast tillräcklig hjälp eller den fakt. 911, what's your emergency? Hello? I'm a watchman at a construction site and I just noticed there's a fire. Du såg en... Where is it, sir? Brand. Sir, what's on fire? One of the building's roof. It's on fire. I don't know what happened. Is there anyone inside the building? I don't know, but I think the workers... Okay, activate the alarm. Here's what I want you to do. Find the nearest fire alarm station and activate the alarm. Okay, fire alarm. Sure thing. Get here fast. Is the building connected to a gas supply? It might be. I'm not sure. Sir, evacuate everyone from the area and wait for the fire department to arrive, okay? Okay, they evacuated. I'm sending the emergency services. Please wait for them. I will. Thank you. Jag tänker att det skickar in gubben för att försöka. Så, gas cylinder has exploded causing damage and injuries. Fan också, vi kommer behöva vår technical truck för den saken. Så han kan lika gärna fortsätta köra dit. Så kan vi få dit en ambulans så länge. Våra spaningsenheter behövde polistransport. Shoplifter was caught apprehended in Supermark. Jag skickar polisbilar. Och vi är klara där, så då kommer vi skicka tekniska trycken till att hantera gasflaskan och det. Vi får se hur mycket
2247 West Monroe. Det fanns på den punkten. Gas valve obstacle. Antagligen behövde de också den tekniska trucken. Pickpocket. Vi har en bil där som får ta hand om det. Nu skickade jag paketbussen, vilket kan tänka sig lite okej. Men paketbussen är kanske vill ha... Okej. 911, what's your emergency? Ma'am, you can help yourself here. Just open a window wide and turn off the lights. Before you know it, the bat'll be gone. No way am I coming out of here. So, what do you want me to do? Send Batman? I don't care whom you send, just send someone. You have to. I'm not going to send an officer over there. Your life's not in danger. It's not even an emergency. It's a bat in your house. You can do it, ma'am. Just be careful, okay? No, I can't. I really can't. Jag spädde jag tillräckligt mycket tid med den där. Okej, en ny incident. Polis. Okej, ni får vända om och hantera den bilen. Pickpocket. Hanteras. Ny incident. Diabetes kock. Helikopter i luften nu. Det här jobbet ska vi inte åka på. Vi ska fullständigt ignorera skiten ur en person som ringer 112 för en fladderbus i lägenheten. Så, ny incident nere har ramlat. De är klara där, så de kan lika gärna fortsätta längs med vektorn och hantera det. Case resolved. Och vi är klara med gasexplosionen. Okej, vi har brand på G borta på Östermalm. Så vi skickar dit bilarna omedelbart. Case solved. 7937. Reporting. Helikoptern är klar där, så de får återvända till Södersjukhuset. Vi tar en titt. Okej, incident här nere. Vandaler. Okej, vi skickar två polisbilar. 911, what's your emergency? Hello, I need help. It's burning. Ma'am, where are you? Vi har precis skickat våra... What's burning? It's burning. Send in the fire brigade immediately, please. Okej, ma'am, I need you to calm down. What is burning? What I want you to do is get away from your car right away. Do it as safely as you can, okay? Okay. Is anyone hurt? No. No one is hurt. Will you send help? Okay, I'm sending the fire department. Well, I'm waiting. Okay, jag hoppas nu på att jag inte skickade min tekniska truck till det där. 13 King 84. I'm listening. Nej, det gjorde jag inte. Okej, ny incident in i stan. Grupp av hooligans har hanterat en busstopp, så vi skickar två bilar på det. Och de är in custody där. Perfekt. Vi har ytterligare en brand där ute, så vi skickar brandbilarna på det. Car was left on the road, blocking traffic. Bra, men då är det bara ett tekniskt jobb och ingenting. I'm listening right away. Waiting for orders. 5DVO, 10-5 that location. 113 with him. Ready for the next case. Okej, poliser rapporterar att de är under anfall. Vi skickar dit alla resurser. 10-4. 13 King 84. I'm listening. Understood. Waiting for orders. Right away. Som tur är, jag hade... Som tur är, hade vi gott om resurser. Okej, vi skickar ner
dit. Person with gunshot wound. Vi skickar också dit närmaste polisbil. Ni får förstärka Södermalm under tiden. Vi har just nu mycket resurser på skottlossningen i stan. 911, what's your emergency? Hello, I want to report a missing person. Who's missing? My mother. Ma'am, please report it to the nearest police station. Okay. Goodbye. Goodbye. 113, Lieutenant. 5-6. Injured on board. Vi får se om vi kanske kan skicka ut en span och det där senare, men just nu kan inte vi det. Okej, och vi har redan en bil på väg mot det. Och nu brinner det i Ropsten. Vi får skicka vår tekniska trupp på jobbet. Allt väl än så länge. Okej, ny incident nere. Okej, de har påstått sig sett ett mord. Var har vi min detektiv? Vi skickar dit KD-bilen och detektivbilen också. Så totalt 4 bilar på mordet. Okej, epilepsianfall. Vi skickar en helikopter. 5DVO, 10-5, vi har betydligt lägre efficiency den här gången. Okej, första bilen på plats tar eld. Piketbussen får ta på ett party vid slussen. 5DVO, 10-5, nytt samtal. 911, what's your emergency? Hello, I don't have an emergency, but I'm making a computer game about your work and I'd like to possibly talk for a moment. Det här är ett påskägg, eller hur? Sir, you should contact the emergency services department with your case. Okay, how can I reach it? Please visit the department's website, post a request to meet with the dispatchers. Okay, can I ask for your name so I can put it in the request? Nej. Sorry, but you cannot. Please do not block the line. Okay, I'm sorry. Thanks and bye. Intressant litet påskägg det där, men när man sitter här och försöker dirigera folk så blir man lätt väldigt... Okej, de behöver tydligen sjukvårdsresurser, så vi skickar dit en helikopter. Som tur är det inte, verkar inte vara några av våra poliser som är skadade, utan bara antingen offret eller Japp, de är på väg till Södersjukhuset. Mycket bra. Verkar börja lugna ner sig lite. Och så var andra dagen till ända. Vi ignorerade Baton Rouge, vi fick poäng för det. Missing person ignorerade vi, och det var tydligen en fel sak att göra. Jag var övertygad om att det var någonting vi skulle överlämna till polisen, men så var tydligen inte fallet. 2 av våra sjukvårdare blev skadade. Så jag tror att vi kör en tredje dag. Vi ska se om vi behöver anlita... de är skadade. Så vi ska se om vi kan anlita ersättare för SV4. Nej, men där hade jag tydligen fel. Jag borde uppenbarligen ha hanterat det hela betydligt bättre än att bara vifta bort och säga åt dem att gå till polisen. Jag tänkte inte att det var tillräckligt viktigt, men det var det. Så där hade jag fel. Man lär sig någonting varje dag. Då kör vi en tredje dag i Stockholm då. 11-25, can you go see the radio room?
Då låter vi de olika... Ny incident, du kan åka där med en gång. Drogöverdos verkar det som. Vi kör en ambulans som får utgå från Södersjukhuset. 11:25, can you go to the radio room? Elaine, room? Yeah, I'm leaving actually, that's gonna be a 90 door. Show me going to the other 10-11. Okej, vi har gang war. Var har vi piketbussen? Där har vi piketbussen. Injured on board. 911, what's your emergency? Yeah, I need some help. What's the problem, little guy? With my math. With your math? I have to do it. Will you help me? Nej, jag hatar matte. Jag tänker inte... No, I can't do that, but I can send someone else to help you. Okay. Is your mom or dad nearby? Yeah, but she's busy. Can you ask your mom to come on the phone? Mom! Come on the phone! Mom! Alta, what are you doing? The policeman is helping me with math. What did I tell you about staying on the phone? But I need help, so I need to call the police. Yeah, but I didn't mean the police. Hello? I'm sorry. No problem, ma'am. Is everything all right there? Yeah, I'm sorry. I'll tell him to stay on the phone. It's all right, ma'am. Just make sure he's not afraid to make a 911 call in the future, okay? Of course. Thank you. Goodbye. 113 Lieutenant at 1011 on 11652. Okej. Okay. Bra, då ser vi till att barnet inte är rädd för att ringa 112. Ny incident. Verkar som massor av droger finns där. Vi får vänta på piketen faktiskt på den punkten. Känns... Eller för sig, vi kan skicka dit... What are the orders? Detektiven och piketen slåss in i stan, så de är tillräckligt nära i alla fall. En hund har bitit en person. Så vi skickar dit en spanare och en sjukvårdare. Möjligtvis ytterligare bil. Eller vänta, de behöver backup, så vi skickar bilen dit så får... Jag vet inte riktigt varför jag har så många bilar nära Gullmarsplan, men... Okej, över Lidingöbron så har vi vad som ser ut att vara en... Okej, de är för upptagna med att hantera hunden, så... Okej, de behöver transport. Vi skickar dit ambulans och helikopter omedelbart. Jag vet att ni har sett gang war, men det verkar inte som några poliser är skadade i alla fall. En är kastad i flera skadade. Men det verkar som vi kan eventuellt behöva fler där. Sen så har vi shoplifting där uppe. Får se, vad har vi? Har vi någon ledig patrullbil? Ja, det har vi. UT2 får hantera det. Vi missade ett samtal bara för att jag försökte skicka UT3 där. First aid har gett till choking hazard där uppe. Så här i efterhand borde jag tagit samtalet. Jag har noll efficiency tack vare det. Police trans standing by. Requesting medical. Injured. Request got injured. Going to hospital. Police transport. Okej, jag vet inte riktigt varför de åkte på drogfallet, men antagligen försökte de ingripa på egen hall. Vi skickar dit alla bilar vi kan. Tydligen så har de knivar, men en av våra poliser verkar vara skadade. Och skickar dit en ambulans, griper dem. 911, what's your emergency? Hey, I live near the jail, and I think I just saw someone escaping it. Which prison are we talking about, sir? Fox River, at the... Okej, så Malmö, det finns väl en fängelse där nere? Did you count how many prisoners escaped? There were 4 of them. Okay, thanks for the call. The police will start looking for them. Good luck. Waiting for orders. Right away. Okej, vi skickar dit span omedelbart. Waiting for orders. 113 Lieutenant. Understood. Reporting.
Spawn får avbryta drogfallet och låta piketen hantera det. Ja, piketen är klara. Så ny incident där ute, epilepsianfall, helikopter på väg, illegal parking, då behöver vi en teknisk tow truck och antagligen en polisbil för att utdela böter. Så, nu håller... Vi har också vandaler där tydligen, så piketbussen kan få åka ner dit och hantera dem. Okej, självmordsförsök där borta. Egentligen så borde vi skicka dit tekniker också, men dessvärre så får teknikerna vänta. Jag vill hantera... teknikerna får åka på det livshotande först. 911, what's your emergency? 112, vad inträffat? I'm... hurt. Where are you, ma'am? At home. My house is at Okej, Tegeludsvägen. Did you hurt yourself or was it someone else? He did it. Okej, patrullbilar dit tillsammans med en ambulans. Is he still there with you? He's left. Does he have any weapons? No, I don't think so. Okay. What kind of injuries do you have? He beat me, and there's blood. I'm sending the ambulance and the police unit now. Police? I can't. I don't want to speak with police right now. I just need an ambulance. I know you don't want to talk about it, but it's necessary. The police officer is going to gather information and evidence, which are essential to catch the person who attacked you. I can send a female police officer if that'll make it a bit easier for you, okay? I really don't know if I can handle any more questions right now. We need your help to catch that man. Miss, he's clearly dangerous. And he could hurt other women if we don't catch him. Yes. Jag har ingen aning om jag gör rätt här. I will talk to the police. Jag kan inte bedöma någon annans mentala tillstånd att prata med polisen. Jag kan bara försöka övertala så gott jag kan. Okej, some people are drinking in public. Det kan vi fullständigt skicka i. Record speeding där. Vi skickar också dit. Ja, ambulansen är redan på väg dit. Spawn håller på och hanterar spaningen efter fångarna som skulle ha flytt. Vi kan faktiskt skicka... vi har en från Fridens plans brandstation, så en katt. All right, ni får åka dit i alla fall. Heading over there. Vet inte riktigt hur det går med spaningen och de här, men så fort ni får hjälpa till där i alla fall. Jag tror att vi behöver täcka ett större område. 911, what's your emergency? Hi, I'd like to report two arguing men. They're shouting and pulling each other's clothes. I'm worried they will start fighting any moment. Okay, where are you calling from? It's the car wash at... Can you tell if they have any weapons? I don't know. Hurry, it's getting violent. Do you know either of these men? No, I have no idea who they are. Haven't seen them here before. They scared all of my customers off. Have you tried to calm them down? Guys... Calm down, or else the police will come. Oh, herregud. Are you there, sir? I think they don't want to meet any police. Det där var precis det jag absolut. Can you tell the make and model of the car? A black SUV. Vet inte varför vi kan ta ut det. Were you able to get a license plate number? Not really. I don't see well. Do you know the make or model of the SUV they left in? No, sorry.
I understand. I'll have officers keep a lookout for them. Okay, bye. 2247 West Monroe. Okej, okay, det där var en idiotisk 112-hantering från den sidan. Problemet är att vi hanterar redan så mycket spaning. Okej, okay, det verkar som att de har faktiskt hittat någonting också. Vi skickar upp en bil till att hantera spaningen där. En ambulans dit. En ambulans ner dit. Lidingös ambulanshelikopter skickar vi dit. Medical heading to hospital. Vi behöver öka vår efficiency. Jag börjar tappa greppet, känns det som. Okej, vi har standing by. En toxikage där. 911, what's your emergency? Hello? Oh yeah, hi. I have a problem. I ordered a pizza and it's too damn spicy. Are you sure you've reached the right number? Damn. Sure. Are you in danger but can't talk about it because there's someone in the room? What? No, I just want to get my money back. Man, don't waste my time. Think how you would feel if it was your pizza. Om vi skickar dit polisen nu, då kommer det här bli droginnehav. May your pizza never be too spicy. Peace. Okej, okay, ignore på det. Om vi vill någon för droger så vet jag exakt vad vi ska skicka. Okej, heart attack recorded, ambulans dit omedelbart. Vi har också hittat sexual assault, men de är redan på väg dit. Av någon anledning är sjukvården är redan på väg dit också. Jag vet inte riktigt vad som fick dem att tycka att de skulle hantera det hela, men vi kör på det. Span slåss fortfarande här nere, de behöver fortfarande medical transport, men ambulans är på väg. Immediate transport to hospital needed. Got injured. Going to hospital. Suspects in custody. We can't do it now. Wait for the location order. Okay, de behöver mer. Waiting for more right away. Transportkapacitet här nere. We are ready. Back 1K. Kidnapped driver. Fugitive needs medical transport. Good search. I'm listening. 10-4. Wait for the location order. 77IJ. Right away. I'm listening. Vi skickade ut helikopterna helt enkelt. Så span 2, span 3 och span 1 kan helt enkelt avbryta och så... Bra, de är klara. Vi har ytterligare intoxication by unknown substances, heavy diarrhea. On the way, bra, vi har en helikopter som kan svara på det omedelbart. Vi har faktiskt en helikopter från Nya Karolinska som... typiskt, vi misslyckades med att ta det fallet i tid. Object not found. Det verkar inte som vi kommer hitta... patrullen här heller. Det verkar som att killarna som slogs där uppe kommer att komma undan. Det hade för mycket att göra. Vi skickar alla polisbilar vi kan på det här ärendet just nu. Waiting for heading over there. D39 gonna be a 91. Object not reporting. Drop the bridge on that. I copy, going there. Sector clear. Reporting right away. Heading over there. Ja, vi har redan K9-patrullen på plats. Så. Okej, vi har hittat Car Wash Row. Och eftersom alla våra poliser är i närheten så bestämmer de sig givetvis att åka dit. Det kommer bli lite komiskt kanske. Men det kommer bli böter på det. Så... Säg inte att vi... Okej, så det var tredje dagen. Vi klarade oss sämre idag. 10 personer skickade till fängelse. 7 personer...
nice. 12 personer. Inga döda. Helade och assisterade 17 personer. Reputation 48 och efficiency bara 50%. Lars Eriksson was injured. Vi fick timeout på hjärtattack. Timeout på serious intoxication. Och no reaction på undercover pizza. Jag inte... Vänta nu. Vi fick inget undercover pizza-samtal. Det måste vara det samtal jag missade. Jag fick ett undercover pizza-samtal tidigare. Och det är faktiskt ett samtal du kan få. Om ni kommer ihåg samtalet med... den dåliga pizzan. Så går det att få samtal där det uppenbarligen är någon som försöker ringa efter en pizza och egentligen vill ha hjälp. Och det var ett sånt samtal som jag missade. Så vi hoppar tillbaka till menyn. Det här tycker jag också är en väldigt fin sak i spelet. Och det är det faktum att om ni tittar här ser ni att det finns väldigt många olika tips och information här. Ni förstår vad jag menar. Det finns liksom hur du ska prata med en 1-2-operatör. De fyra V-erna. Allting sånt. Det är inget 1-2. Det är väldigt trevligt att de har lagt till det här. Allt till hur första hjälpen agerar, hjärtattack, hur vi tittar på en efter en stroke. Det här är någonting jag har fått använda dem av på riktigt. Så det är skitviktigt att kunna just stroke motsvarande. Så tack för att ni hängde på mig. Det här har varit mycket roligt. Och jag kanske inte är världens bästa 2-operatör, men jag kommer nog att spela det här igen.